Här står Per Nordström i vinnarcirkeln. Han har precis vunnit med Aveve. Grattis! Tack för det. Det var ett bra nyförvärv. Ja, det var det verkligen. Vi har haft han, tror vi fick in han i mitten på januari och sånt. Så att, han kom i ett väldigt fint skick och vi har tränat på. Det har väl känts okej hemma. Han har inte gått något fantomjobb och så, men det kändes att det var en löphäst. Att han visste vad han skulle göra här inne idag. Han har skaffat sig lite rutin också. Gjorde ju några starter och vann till och med som tvååring i andra regin där. Ja, det stämmer. Och då vann han från ledningen. Och då har vi känt hemma jobb också. Att välde framme, där bitar han ifrån sig bra. Vandelust Pellini på V64. Vad tror du där? Ja, jag tycker den häst som jag har haft mycket otur med. Jag hoppas att det ska jämna ut sig lite grann. Han har strulat till det lite grann för sig själv. Och där var det lite andra störningar också som har gjort att vi inte riktigt har fått till det. Utan han är bättre än vad raden visar. Då ska han med på lappen. Absolut. Och så måste vi prata om sprint såklart. Nu vet du både motstånd och förutsättningar på lördag. Ja, vi fick ju ett nummer bättre än vad vi hade förra gången och så. Men hästen känns fantastiskt fin och jag har kunnat trycka på där hemma i träning och haft en månad på mig att förbereda honom. Så att han kommer väldigt väl förberedd och jag tycker han börjar närma sig den där 100-procentiga toppformen. Vad spännande. Absolut, det är ett tufft lopp men jag har en bra häst. Det är klart du har. Lycka till på lördag, grattis där. Stort tack för det. Per Nordström, han vinner och han gör det med Veve.